Olle Stenbäck, du har testat ett par Nordica Enforcer 94. Vad tyckte du om dem? Alltså jag har ju kört Enforcer nu och provat i massa år och jag blir aldrig besviken. Det är liksom en tuff skida. Det är alltid en Charger. Jag vet att det här, de har gjort en uppdatering. Jag tror Jesper kommer att nämna mer om det för han kan detaljerna. Och det är en ny bredd. Men jag tycker vi känner igen liksom Enforcer DNA i den och den är liksom Charger som tusan. Även fast vi åker i Vemdalen idag, vi gör inga liksom galna grejer men man känner direkt att man bara liksom trycker på, gör några svängar så känner man direkt att den här sitter där den ska och den här är tryck i liksom. Ja. Så ja, alltid positiv när jag kör de här. Ja, men du nämnde det, du har ju kört de här förut. Nu vet jag inte hur färskt du har det i minnet, men de som sitter hemma nu med ett par Enforcer som är några årsmodeller gamla, liksom, helt ärligt, hur stor skillnad är det? Behöver de gå och köpa ett par nya för den är så pass mycket bättre? Nej, men alltså den skiljer sig lite för jag upplever att de är alltid hårda på ett bra sätt. Den här upplevde jag liksom ännu hårdare i tailarna så det var inte alls den här poppigheten som jag kan uppleva lite i de lite bredare modellerna som är lite mer liksom freeridiga. Den här var lite köttigare. Så är det ju smalare midja, kanske mer anpassad för skandinaviska förhållanden. Kanske inget man köper för att åka ner till Alperna utan köra hemma och man gillar liksom trycka på, åka pist, åka ut utanför pisten och ha bra ladd i åkningen liksom. Så känner man igen sig av något där jag precis rabblade så då är det bara att köpa nya. Annars kan man köra på med sina Enforcer som man har liksom. Bra svar. Vad får de för betyg? Jag får nog ändå trycka upp den till en 4,5 alltså, för den är så pass jäkla bra. Vad är det som gör att den inte landar på en 5 då? Nej, för då skulle jag väl haft min lekfullhet. Så jag vet ju att skidan inte säger sig för att vara en lekfull skida, men för att jag ska kunna ge ut en fullpottare så måste den passa allt som jag vill ha liksom. Och den här är Charger tuff, stenhård, bra, men jag skulle inte åka på den för att jag vill ha lite mer lekfullhet och mjukare tailar liksom. Tack för det omdömet. Tack så mycket. Ja, Jesper, du har provat lite av en modern klassiker får man väl ändå lov att säga. Ett par Nordica Enforcer 94. Berätta hur du upplevde att den här skidan var att åka på. Vi börjar med spexen. Den är 18 meter svängvärde, 94 i midjan som du sa. 185 passar mig som är runt 181. Hur skidan är, man märker att den är styvare. Den är både styvare i tailen och den är styvare generellt. Så att den här kan man stå på med rätt så styggt och det provar vi att göra. Så vi stakar, liksom, försökte verkligen speedski-starta, liksom, få upp fart och sen bara kräma på. Och då håller den sig bra på kant och det är jättekul. Det blir 18 meter, ja, det blir mellansväng mot stor. Rolig skida men lite styv. Jag kan tänka mig att någon som kanske inte väger lika mycket och åker med lika mycket fart kommer kanske inte ha lika kul på den som det jag hade. Däremot så tror jag att det är en liten hårdare underlag, lite eftermiddagsterrängåkning för den här. Jag skulle nog inte kanske ta med den ut i off-pisten och köra puder med den. För den känns lite för styv för det. Sen är den lite tyngre liksom än vad de andra vi har testat idag. Du säger att den är styvare. Jämför med de skidorna jag har testat tidigare idag eller är det med tidigare årsmodell av Enforcer som jag tror att du också har kört, eller hur? Jag har kört den och den är också styv. Den här är nog snäppet styvare. Jag tror dubbla lager titan i den här. Jag tror det är som är nytt för de har försökt ta med sig från Steadfast-serien in i nya Enforcer då. Så de har gjort en liten rework. Men alltså jag skulle nog säga att jag drar alla All Mountain över en och samma kam så skulle jag säga att den här är lite styvare generellt sett. Ja. Så det är väl det. Passa för en åkare som vill bränna på ordentligt då. Står på bra i pisten. Det är inte så mycket rockig profil på den. Så att bärheten i off-pisten vet jag inte. Den lämnar jag liksom osagt. Men ja, en riktig liksom, inte pissskida så då, men det går att stå på med den. Mm. Vad får den för betyg? Den får en 4. Jag gillar den. Ja. Tusen tack Jesper. Petrea, du har provat ett par Nordica Enforcer 99. 94, förlåt. Hur var de att åka på? Nej, men det är ju alltså jag som kommer från raceåkning tycker att det är en kul skida. För den är väldigt stabil och väldigt chargy liksom. Så det är kul att åka snabbt på den här. Den passar din åkstil? Den passar min åkstil. Lite, jag skulle säga så här,
i pisten idag, det är inte så brant, det är ganska mjukt, då gör den sig inte riktigt till rätta. Då blir den lite för hård helt enkelt. Ja. Men... Och när du säger att den blir lite för hård, inte kommer till sin rätta, är det att du inte upplever att den svänger tillräckligt eller att den blir tråkig? Eller hur skulle man kunna förklara det? Den blir lite för stum, så att jag känner inte riktigt att jag får det här svaret tillbaka i svängen. Jag hade gärna velat få lite mer böj och också lite mer skjuts ut ur svängen från dem. Idag går det inte så fort, det blir inte så mycket böj på skidan liksom. Jag förstår. Vilken typ av skidåkare skulle du kunna rekommendera den här skidan till då? Men någon som gillar att åka fort, gärna stora berg. Då tror jag att det är superkul. För den känns ju stabil och liksom man kan verkligen trycka på. Det blir lite tajt i pisten idag och det är andra människor och det Ja. Typiskt med andra människor i en skidbacke. Vad gör de här? Men det var på den för betyg då? Nej men alltså, jag vill ändå ge den en 4. Jag tycker att det är en härlig skida som jag gärna skulle ha, men inte kanske för det här ändamålet utan för en annan åkdag liksom. Ja. Tack så mycket Petrea. Tjena Linus från Nordica, och du ska berätta lite om den här klassiska modellen Enforcer fast det är en ny tappning i år. Vad är det här för någonting? Ja men exakt, Enforcer fyller 10 år. Vi behåller namnet men det blir en helt ny skida. Så att egentligen är det är bara namnet som är detsamma. Det är en ny side shape, det är en ny kärna, det är en ny rockerprofil, det är en ny design. Så att det här är någonting jäkligt spännande som vi har väntat några år på att få släppa och nu är den äntligen här. Det man har gjort, det är egentligen att vi har byggt om rockerkurvan så att den ska passa lite mer för att få en skida som är lättare in i sväng. Den är också lite lättare att släppa ur, vilket gör att den blir mer lekfull. Samtidigt så behåller vi 2 lager metall och lägger in en pulse-core som vi kallar det för, som tar upp mycket vibrationer. Så att vi behåller mycket stabilitet. Det känns fortfarande som en väldigt välbyggd gedigen skida, men snäppet lekfullare. Så att lekfullhet, smidighet och stabilitet är nya ledorden för den här skidan. Det låter ju härligt. Ja. Vad finns inuti den? Hur är den konstruerad på för vis? Nej, men den är konstruerad med träkärna och 2 lager metall, precis som många andra skidor i det här matigare segmentet. Men hemligheten ligger liksom mer i lekfullen och rockerprofilen. Så att träkärnan är absolut ny och pulse-coren som vi har i den är där vi pratar mycket om, som tar upp vibrationer. Det låter oss bygga den något mjukare men samtidigt ta upp mycket vibrationer så vi behåller lugnet. Men det är superkul. Den finns ju ett par olika bredder. Vi har tagit bort 110 och 115. Och så har vi 89, 94, 99 och 104. Så det är nya bredderna. Tack så mycket. Tack!